En grupp tungt beväpnade polismän samlades vid 9-tiden på lördagskvällen i bostadsområdet Koppargården i Landskrona. Och en stund senare slog man till mot en lägenhet och grep en 21-årig man som misstänks för inblandning i brandattentatet mot konstnären Lars Vilks hus norr om Höganäs tidigare under lördagen. Det var fynd på brandplatsen som ledde polisen till 21-åringen. Enligt Lars Vilks hittade polisen bland annat en jacka och en nyckelknippa. Mannen anhölls senare misstänkt för försök till grov mordbrand. Och under söndagen greps i Helsingborg ytterligare misstänkt för dådet. Den gripne är en 19-årig man som även han är från Landskrona.